Hello, my name is Ulrika and I came out as gay in my 50s. Hi, my name is Oliver and I am a trans guy who makes videos about LGBTQIA+ people where they get to talk about anything that they want that somehow relates to them being queer. At the start of August, I spent a couple of days in Stockholm to attend Stockholm Pride. While there, I also took the opportunity to sit down with some awesome queer people and listen to their stories. The last person I caught before going home was Ulrika. She will speak Swedish, but there are English subtitles down here if you need them. Jag heter Ulrika, blir 58 i år. Jag häpnar varje gång jag tänker tanken. Jag bor i Örebro och kom ut när jag var 52 år. Så det är 6 år sedan i höst. Like we so often do, let's take it all from the beginning. Jag växte upp i en frikyrklig miljö. Och där fanns det ju liksom inte på kartan att ens prata om det här. Och nu är jag så gammal och man pratade inte mycket om det överhuvudtaget. Framförallt inte i den kontexten. Och i den församlingen där jag och min familj hängde, där var det liksom... Det var ju syndigt att skilja sig till exempel. Så att vara gay, det fanns ju inte. Och det har väl någonstans följt med mig. Inte att mina föräldrar hade någonting emot det. Mamma var verkligen en sån person som stod upp på alla svaga sida. Så det har jag med mig och det är så himla fint. Men någonstans tror jag ändå att det har följt mig att man ska liksom leva det här normativa livet. Man ska ha mamma, pappa, barn och hus och bil och allt vad det var. Nu när jag har kommit ut så kan jag ju se tillbaka och känna, men Ulrika, det här visste du ju redan när du var liten. Hur jag i skolan hängde helst med killarna. För vi hade lite samma språk. Och så tyckte vi att tjejerna var fina. Men sen när man blir äldre och man ser hur alla andra lever så liksom föll man in i det där. Och jag kan väl inte säga att jag har gått och tänkt på det i livet. Det har jag verkligen inte gjort. Jag blev liksom jätteförälskad i en vän jag hade. Och hon var ju i en relation så det var liksom aldrig något som blev någonting av. Men inte ens då så tänkte jag att det var någonting liksom. Hade hon mött mig i det så kanske jag hade kommit ut tidigare. Det vet jag inte. Så livet har liksom bara lunkat på. Och det är ju jättesorgligt på ett sätt. Sen så åkte jag, då var jag 51 år och blev kallad till den här mammografikontrollen. Och då hittade de någonting. Och du vet, då kommer ju livet i kapp på något sätt och vis. Dels för att nästan alla på min pappas sida har dött i cancer. Så man går liksom bara och väntar på, vem är det nu då? Nästa generation. Och då någonstans så landade jag i att tänk om min tid, jag har ett slut nu. Tänk om jag inte lever om 3 månader. Då ska jag banne mig leva mitt liv äkta de sista tiden jag har. Och då fick jag en spark i baken verkligen att, ja men hallå, du vet ju vad du vill. Du är ju gay Ulrika, det kan du liksom inte blunda för. Och sen liksom var jag där i ett år för mig själv. Det var ju liksom det första steget att säga ja till mig själv. Och berätta för mina barn naturligtvis. Och min familj och mina vänner. Men sen liksom blev det offentligt. När jag var 52. Så att, ja, det var en sån lättnad. Men det var också jätteläskigt. Att ha levt hela sitt liv som straight. Så många år och vara i den kontexten. Jag har bara straighta vänner och du vet. Och våga ta det här klivet att säga jag är gay. Alltså jag var så nervös och jag hade sån ångest. Och jag var så rädd att min familj och mina vänner skulle liksom välja bort mig. Eller tycka att jag var konstig. Jag tyckte det var så jobbigt. Jag fegade. Det var så fånigt. Jag fegade. Så när jag skulle berätta för min familj så gjorde jag det i en messengergrupp. Ja, men jag kände att jag måste berätta det och jag var jätterädd för reaktionerna. Men det blev ju liksom tvärsom. Alla var ju bara glada för min skull. Och det var så himla fint och så kände jag, men vad? Där gick jag och trodde att de inte skulle tycka att jag var okej. Var kom det ifrån? Det fanns liksom ingen grund egentligen och ändå så har man med sig det här från samhället att men man ska vara straight, det är det man ska vara fortfarande. Så det var en sån otrolig lättnad.
Så den grunden har jag liksom vilat på under alla år sedan dess. Att min familj älskar mig precis som jag är. Och de vill verkligen att jag ska bli lycklig. Och hitta hon som kanske vill bli min fru. Så det var så himla fint. But things didn't turn out exactly as she hoped. När man har tagit det här klivet och man ändrar inställningarna på Tinder och bara matchar på tjejer istället. Då vill man ju, nu vill jag dejta, nu vill jag vara med en kvinna. Och så var det inte så himla lätt. Och det blev jag lite förvånad över. För jag tänker, jag är kvinna, jag vill leva med en kvinna. Vi måste ju förstå varandra superbra. Nej, så blev det inte. Och det har varit alla möjliga vägar. Och det finns faktiskt ögonblick när jag tänkte, nej men varför gjorde du det här? Men det är ju liksom, så kan jag ju inte tänka. Varför gjorde jag det här? Jag lever ju, nu är jag ju Ulrika fullt ut. Det finns ju inga alternativ. Men jag vet, ibland så har det liksom varit lite besvikelse över hur det blev. Men jag är ändå så otroligt lycklig för att jag lever mitt liv fullt ut, äkta, inifrån och ut. When she first came out, she wanted to find a community. Jag kom ut i Örebro och det första man gör när man vill liksom hitta en plats med likasinnade, så jag gick in och knappade på datorn. 0 träffar i Örebro, det fanns ingenting. Och jag tänkte, nej men vad fasen gör jag då? Men sen hittade jag en Facebookgrupp som jag gick med i. Och där började jag liksom knyta kontakter med andra gay-kvinnor. Och det blev så viktigt för mig. I början tyckte jag det var jobbigt för man kom in i en grupp och alla kändes det som. Och det var jättemånga som skrev och jag bara satt där, men gud, hur ska jag komma in i det här? Sen när jag väl bara bestämde mig, men du måste ju ut då. Gör inlägg, presentera dig, annars är det ingen som vet att du finns. Så när jag väl vågade göra det så fick man ju svar och kommentarer. Och så lärde man känna folk i den gruppen. Och det har ju betytt jättemycket för mig. Och det är ju liksom, de är ju jätteviktiga för mig fortfarande. Jag är inte med i den gruppen nu, men... And through this group, she also found gay events that she could attend in person. Och då fick jag också tips på evenemang i Stockholm. Som Hotellhänget till exempel. Det är ju liksom ett jättebra ställe. Så jag började åka upp till Stockholm bara för att få möta likasinnade. Och vara bland människor som är som jag. Och jag känner att det var jätteviktigt då. Och det blir mindre viktigt nu. För jag tänker, nu har jag liksom hittat min lilla grupp. Som jag kan bolla med, som jag kan prata med. Om frågor som inte mina straighta kompisar förstår. Nu har jag den här gruppen. Jag tycker fortfarande att det är fantastiskt att åka upp och bara vara bland gay-kvinnor. Jag tycker det är underbart. Liksom det är bara, alla är som jag. Men det blir mindre och mindre viktigt, känner jag. Men det var ju också där jag blev lite besviken. Eftersom det inte fanns någonting i Örebro så startade jag ett häng i Örebro. Hotellhänget i Örebro. Det kom jättemånga kvinnor liksom från hela Sverige. Men då dök också de här gay-kvinnorna upp som började liksom tycka att jag inte skulle göra det här. Och sen blev det här en nätmobbing, kan man säga, under ett års tid. Och jag tänkte, men vad är det här? Alltså det var gay-kvinnor som började prata ner mig och skickade anonyma mejl. De var med i den här gruppen först och sen började jag blocka dem för jag tänkte att ni bryr inte om mina svar när jag försökte försvara mig. Och sen fortsatte det här mejl och sms. Och då blev jag så ledsen för jag tänker att vi är en minoritet och vi måste stötta varandra istället för att klanka ner på varandra. Och jag har ju märkt att det där kommer ju både här och därifrån. Att jag är socialt skillad, jag tar plats, jag hörs, jag är glad, kanske för glad. Och det här stör ju folk också. Här kommer Ulrika, helt ny i gay-communityt och tror att hon är någon. Det trodde jag inte att jag var, men liksom folk uppfattade mig så. Och så fick man pikar, man fick kommentarer. Och jag blev så ledsen för det. Och det är en av de stora besvikelserna, att jag var så naiv att jag trodde att vi höll ihop. Jag trodde att vi skulle hålla ihop. And some last words of wisdom from Ulrika. Jag önskar bara att fler vågade ta steget. Jag är glad att jag
att jag gjorde det nu och inte om 10 år. En del tycker att det är lite sent i livet och det är det absolut. Men jag är glad att jag får leva liksom resten av mitt liv nu som den jag är. Och jag önskar att fler vågade bejaka de är. Det är så himla viktigt. Man kan inte leva sitt liv i en lögn liksom. Man mår inte bra av det. Man blir bara en liten lort till slut. Så vem man än är. Ja, jag säger bara våga, våga, våga. Det är så värt det. If you enjoyed watching that video, please like, comment, subscribe and share the video. I really appreciate you showing your love in that way. If you also want to support the channel financially, that's possible via Patreon, but really no pressure. See you next time!